Hey, meine Wenner. Ja, ihr ein Film hier so, Bada by the Way. Schöner, very, very busy, Jantlin. Wofür redet er hier sein Weg hier? Kunstig. Ja, ich habe just gelesen, paar PS, dass der Idag, was wird ja, was der da. Auch der GoFus oder ein PS. Auch ja, fick den Mega Inspiration. Auch nie vor aller war der Mann. Denn der Mega Inspiration war nie hätte. Idag er ju den der Fullmonen, den der Maximonen. Auch do hatte dom en Hänwiesning. Von so einer astronomischen Verening, Psycho Brahe. So, nun will ich aber kurz von dir, nie von dir, um selber Namen, Psycho Brahe. Wow, das ist eine Sequenz, die go ich hupte mit Psycho Brahe. Der ein Goethe sah ein Röslein stehen, Röslein auf der Heiden. Ja, hunger senere, kannst du ein Gang til, lite grann. Ja, Psycho Brahe. So, ja, what's that? Und so wieder, ja, nee, bara det var den der Psycho-Brahe. Psycho-Brahe kann ja psychomässig intüger spielen in flera Formen in mit Leben Roll. Okay. Das wird ein Gaudi, als lege den Upsen. Okay. Man vorwählt spielen Theater framför en Kamera, eller hur? Sehr po, eller hur? Jag spelar teater. Jag spelar bara teater. Allting är bara teater, det vet ni ju själva. Annars skulle ni ha gjort det säkert någonting. Allt är bara teater. Psycho Brahe teater. Jag skulle rekommendera att informera sig om Psycho Brahes liv. Från födseln till döden, kan man säga. Ja, auch um nie klarer mit detta, do, wird ja, at, du wird, ja, er nur litte anlegt, at ja, rett mit alt. Ja, wegen Video. Ska vi ladda upp den nu med en gång kanske det är någonting uppladdat. Ja, vi kan ju bara göra en om hur lång är 3 minuter 43. Okej. Okay. Vi kan ju bara ta ämnet psykobrahe. Nu är detta så att jag kommer naturligt från en annan sida igen. För att de där olika framställningar om sakförhållanden med Psycho Brahe och andra kända vetenskapsmän, de varierar wow i alla möjliga riktningar. Och det skrivs avhandlingen om detta. Ja, det kan man naturligtvis, man måste man inskränka sig i något avseende. Man måste inskränka sig. Ja, man måste. Ja. Och sen ska man sätta sig igång och tycka, Psycho Brahe. Hur informerar jag mig om Psycho Brahe? Detta är nämligen ett
ganska så stort problem nu. Mm. Den som exempel den inte låten jag håller föredrag om psykobra. Där är man sen till slut bra informerad. Så och annars, vad ska ni göra då? Man kan gå i universitetsarkiv saker och leta information, eller hur? Mm. Så som trovärdigast. Ja, varsågod, gör detta. Mm. Na, och psykobrahe-mässigt är naturligtvis detta som händer inte alls. Mm. Sitter man i sin Google Soft Potatoes Chips grej och tittar efter kort efter psykobrahe. Och bla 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 Wikipedia och bla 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 bla. Och sen tänker man att man vet allting om psykobrahe, eller hur? Detta i detta fall inte fallet för att jag har, alltså jag är 100% säker på vissa informationer om saken som ni inte har, men bör ha. Mm. Är det tillräckligt intressant med psykobrahe? Mm. Jag skulle verkligen informera mig om honom. Det är nästan en nödvändighet, tycker jag, om man vill innehållsmässigt fortfölja min kanal. Vem är psykobrahe? Och vad? Vad är detta som psykobrahe är känt för? För er hier i den der Kosmos Sverige, jag hade andra Kosmos där jag upptog sådana information. Psykobrahe, va? Detta är intressant. Jag kallar den. Det är också intressant av andra skäl naturligtvis också. Naja. Vad ska man säga? Allting är intressant. Allting är intressant. Alltså hier tillbaka till P1-nyheten. Alltså det där månen och hans förklaring från den där professor, doktor und so wieder, psykobrahe, astronom-sakerna. Han pratade och pratade. Och sen skulle jag rekommendera alla att lyssna en gång till vad han egentligen sa. Mm. Som ni kanske tyckte var ett oh mein Gott, vad det allt är, vad det är och så vidare. Svaret på detta, månen var nyhet, svaret på detta, och psykobrahe egentligen också. Men månen var ju nyheten. Also, den der Psychobrahe. Nee, muss der Hefter was so mehr mit Psychobrahe. Ja, Monen. Supermon i dag. Und das ist ja. So, und dann, ja, listener på P1. Was er mit Monen? Und der ringer dann noch. Von Astrophysikinstitut Psychobrahe. Så, och sen började jag lite prata om psykobrahe. Nu tillbaka. Frågan var ju, varför månen, alltså det är ju den frågan som han ställde den där vetenskapsmän. Varför jag som människa uppfattar månen, alltså idag, att månen är särskilt stor. Mm? Ja, det är ju intressant. Det är ju ett intressant fenomen. Och detta är så ett fenomen som alla har möjlighet i princip att undersöka själva. Det har nämligen jag gjort för länge sedan. Den där frågan, den irriterade mig till och med. Varför månen verkar vara alltså big one ibland? Mm. Och sen har ni i princip detta på P1, han där, vad vet jag, vet allting om måntyp, expert.
Hans Opfattning ist eine grundlegende, im Prinzip Fehl, für at han will sehr noch ein Ding anders, eigentlich, auch dass der Jünger ja ist. Hm? Also, was für der so, natürlich ist es klar. Aber wie opfattet das so Mensch, wenn er das so? Und das hat irgendetwas mit Aufstand zu tun. Und ich kann auch selber gehen ut. Das Utom kann ich hören das selber. Precis, das war wie. Man kann hören das selber. Das jude jag mit ein Lineal. Und ich ging ut, när jag visste, das war so ein Mond, hatte vid horisonten en sak och mäte månen i millimeter så bra det går för en idiot som mig. Okej? Okay. Det kan göra alla. Mm. Alltså jag har vissa som min tum och sådana saker. När man mäter fisk, då vet man ju ungefär hur långt det är. Så, och det gjorde jag. Mm. Och det gjorde jag precis när det var en supermån också. Och då är vi redan i kvantfysiken, kan man säga. Lite skojigt kan det vara. Men resultatet kan ni mäta ut själva idag. Det blir en överraskning för den ena eller andra. Men ni måste naturligtvis ha tillgång till månen och ett måttstock. Eller bara vad ni ungefär så har. Yes, och det finns antagligen också på, ni kan också på, först titta på YouTube och what och why och så vidare. Detta rekommenderar jag inte. Jag skulle rekommendera er att testa detta först själva och ingenting annat. Och sen informera er på YouTube och Google om saken. Det är så som man upplever sanningen till slut. Okej, okay? Det kan jag garantera jag. Våran sanning är precis tvärtom. Där går man först till YouTube och alla och sen. Och det är totalt tragiskt för att det är inte nödvändigt. Och där är vi hos psykobrahe tillbaka. Jag känner mig faktiskt lite grann som psykobrahe. Okej. Okay. Yes, jag skickar detta video som mellanvideo upp. Jag gör ändå antagligen hier en livesändning. Hej då mina vänner.